Alltså han där ute, han ska du akta dig för. Varför det? Han är den kriminellaste i vårt samhälle. Vadå då? Alltså han går och säljer droger till folk på gatorna. Vadå för droger? Alltså just denna drogen gör så att du blir pigg. Och sen så kan du köra i din mage. Så att du behöver gå skita. Men det är väl bra. Vad kallar han det? Kaffe eller något sånt. Men titta han där. Han är ju mentalt rubbad ju. Vem? Men han där. Vad menar du? Han där. Han gick bort till kussan. Drog i spenan. Så du kom ut den där vita sörjan ner i kroppen.